Jaha, så var jag på det nya stället igen. Det var några veckor senast, jag har inte haft tid att dokumentera de senaste veckorna. Eller veckor, eller vad det nu är. Nu ska jag visa runt lite så ni får se. Jaha. Hej Mark, vår älsklingsfotograf. Ja. Hej, vad roligt att du kom. Ja. Vad säger du? Det har hänt mycket, va? Ja, ja. Peter, bara den frågan bara. Den med ljusbord då? Den med ljusbord. Skulle du ha ett bättre ljusbord faktiskt? Skulle du behöva ett bättre ljusbord? Jag har ett hemma. Nu har ett bättre ljusbord hemma, kunde flytta hit. Ja. Vi kan ju kolla på det. Ja, kolla möjligen, kan visa det. Hips.